Jag pratar inte om norrmän eller finländare eller danska eller tyska eller engelsmän eller japaner eller kineser för den delen. Det finns olika kulturella grupper på den här jorden. De har format olika samhällen. I Mellanöstern och Afrika ser vi vilka samhällen de har format. Och i västvärlden ser vi vilka samhällen vi har format. De skiljer sig väldigt mycket. De skiljer sig för att vi har haft olika värderingar om hur samhället ska byggas upp. De här värderingarna försvinner inte bara för att man passerar en landsgräns. Värderingar, de nedvärderande värderingarna om kvinnor försvinner inte bara för att man reser in genom Sveriges gränser, utan man bemöter dem. De försvinner heller inte om man får ett jobb. Om det kommer någon från Somalia som har den här synen på kvinnor till exempel, så får han ett jobb i Sverige. De försvinner inte som alliansen tror att de gör. Sverigedemokraterna vill inte kallas främlingsfientliga. De brukar framhäva att det är många invandrare som röstar på dem och att det är många invandrare som jobbar i partiet. Att de här länderna och de här kulturerna har en kvinnoförnedrande syn, det är inte främlingsfientligt, det är bara verklighet. Så får man kalla det vad man vill. Jag kallar det verklighet. Men vad är då främlingsfientlighet? Jag vet inte vad det är, det får du fråga dem som använder det begreppet.